Den 23-åriga artisten och rapparen Yasin står nu åtalad tillsammans med 29 andra personer för flera grova brott i en av de största utredningarna på många år. De totalt 30 personerna åtalas nu på 16 olika punkter och misstänks för bland annat förberedelse till mord, sprängdåd, människorov och samt grova vapen- och narkotikabrott. Rapparen har sedan i januari suttit misstänkt häktad för den inblandning i kidnappningen av en känd svensk rappartist. Och flera av de åtalade misstänks även tillhöra det kriminella Vårdby-nätverket. Något som avslöjdes när polisen lyckades hacka sig in i den krypterade tjänsten Encrochat under förra året. Vi ska prata mer om det här med Anna Dahlbom Langley som är försvarsadvokat. Anna, du har ju snabbt hunnit kika på det här åtalet. Vad har du att säga om det? Ja, man kan ju säga att det är ett otroligt omfattande åtal, och precis som du säger här så är det ju ett åtal som omfattar en rad olika åtalspunkter och det är en rad olika personer. Och det är ju fråga om väldigt allvarlig brottslighet överlag, det som nu har åtalats för. Mm. Om vi då fokuserar lite på den här delen som berör Yasin och ett antal personer som nu misstänks för människorov, för den här kidnappningen på en annan svensk rappartist. Man ska ju bland annat ha tejpat fast den här personen och hotat honom med pistol. Hur ser du på bevisningen i den här delen av åtalet? Ja, när det gäller den här delen så är det ju så att det är ju sammantaget kan man säga fråga om då ett människorov. Och där är det ju åtalat i lite olika delar. När det gäller Yasin som du nämner här så är ju han åtalad för stämpling till människorov alternativt förberedelse till människorov. Och det, han är åtalad för att det som ska ha skett i så att säga det inledande skedet. Sen är det ju en rad andra personer som är åtalade för själva människorovet. För också för rån, för grovt vapenbrott, medhjälp i den delen också för några utav dem. Och att det är ju en... Det är ju så att säga omfattande påståenden som åklagaren har fört fram i sin stämningsansökan. Det som sägs då angående Yasin, det är ju att han då skulle ha i samråd med en annan person beslutat sig för att då bemäktiga sig eller föra bort den här andra artisten som vi då pratar om. Och det påstås då att det här har skett i syfte att skada honom till liv eller hälsa och att man då har velat utöva utpressning. För att, och där säger man ju då att det påstås att Yasin har tagit emot en Encro-telefon som har varit då särskilt ägnat att användas som hjälpmedel i den här delen, att han ska ha deltagit i planeringen av gärningen och att han ska ha organiserat det här brottets utförande. Det påstås att han har då fört vidare information, mottagit information, gett direktiv av olika slag och instruktioner om och hur brottet då ska genomföras. Och också att han har utrustat sig med en pistolreplika som har varit ägnad då, säger man, att använda som hjälpmedel vid det här brottet. Och när det gäller själva bevisningen, för att så att säga svara på den frågan, så är det så att nu har jag ju ganska snabbt fått ögna igenom den här stämningsansökan. Jag ska säga att den är otroligt omfattande. Det är en stämningsansökan på 57 sidor i den här delen plus sammanfattningar och brottspåståenden. Men att när det gäller just den här delen angående så att säga det inledande händelseförloppet som det påstås innan själva människorovet, så finns det ju en del bevisning i den delen. Det finns till exempel då ett beslag, en fotografi på en pistolreplika som då Yasin ska ha haft på sig när han har stoppats på natten den 31 mars. Det finns också då olika uppgifter om att Yasin ska ha haft lösenordet till den här Encro-telefonen som ska ha brukats för det här tillfället, sägs det. Det finns olika sms-konversationer angående att den här andra artisten skulle befinna sig i den här studion den här aktuella dagen. Och att då uppgifter om att artisten var i den här studion. För att det är det som påstås från åklagarens sida, att Yasin skulle ha så att säga lurat in den andra artisten i det här.
Lite intressant tyckte jag också att det var. Det var att det faktiskt åberopat en artikel också från, som bevisning från Aftonbladet angående då frågan om vissa kontakter mellan Yasin och en annan tilltalad person. Och det är inte så vanligt kanske att man har en, att man har tidningsartiklar med som åberopad bevisning. Mm. Men man påstår ju som sagt att Yasin har brukat en viss Encrochat och att en viss användare på Encro, och att man då har, han har deltagit i planeringen av det här. Så är det väl på det stora hela det som jag har fått fram när jag har ögnat det här. Mm. Du säger det. Det gäller ju väldigt omfattande bevisning. Det är ju så att det här brottsoffret inte har velat anmäla eller medverka i utredningen. Hur påverkar det bevisningen? Mm. Ja, och det är ju så att precis som du säger, att brottsoffret har inte velat medverka, och att då är det ju så att, att det är klart att det alltid blir svårt när man har en målsägande som inte vill så att säga berätta om händelseförloppet. I det här fallet så kommer man ju då höra en hel del personer runt omkring målsäganden. Man kommer höra personer som har haft kontakt med honom i olika delar där man har gjort vissa iakttagelser utav så att säga det här då som man menar har inträffat, att iakttagelser som man gjort i anslutning till den här påstådda gärningen. Man kommer också höra en del anhöriga personer angående deras vetskap om de här brotten etc. Så att åklagaren försöker komma runt det. Man kan inte kanske då få fram några uppgifter direkt från målsäganden, men man kan få fram uppgifter från andra personer runt omkring kan man säga. Mm. Om vi då lämnar den här delen med Yasin och de här andra personerna och tittar lite på åtalet i stort. Är det någonting som förvånar dig? Du nämnde där en Aftonbladet-artikel som ingår till exempel. Ja, det var som sagt, det Aftonbladet-artikeln såg jag just när det gäller den här punkten om vi pratar stämpling till människorod då, som är det förstahandspåståendet. Men i övrigt när det gäller den här bevisningen så är det så att det är otroligt omfattande bevisning får man säga. Och att det bygger ju också mycket på enkrochattar. Och det är ju intressant i sig det här med enkromålen och hur man ska betrakta den här typen av bevisning. För att här är ju frågan om att åklagaren måste ju då binda de olika personerna till brukarna utav de här utav enkroanvändarna. Så att bara för att man så att säga har en chatt så betyder ju inte det att det är en viss person som har som faktiskt har chattat, utan det måste ju också ledas i bevisning. Och det ser man att åklagaren kommer att försöka ägna en del tid åt. Encro är ju intressant också ur det perspektivet att det ifrågasätts från försvararhåll att om det ens är tillåtet att föra fram den här bevisningen. Det förekommer den typen av diskussioner att Encro bevisning eventuellt då ska avvisas. Jag vet att det är ett mål på gång i Göteborg nu när försvararen precis har gått in med ett avvisningsyrkande. Därför att man menar att den här typen av övervakning av elektronisk kommunikation skulle man inte få fram i Sverige idag med den lagstiftning som finns. Och då tänker man sig att det är ett kringgående. Men det är som sagt det är en omfattande bevisning, och jag har bara skrapat lite på ytan i den här stämningsansökan och bevisuppgiften, för att det är utifrån att den kom alldeles nyss. Mm. Det var ju fransk polis som såg till att Encrochat-tjänsten knäcktes. Hur viktigt har det varit för att kunna väcka åtal idag? Utifrån vad jag kan se så skulle jag säga att det har varit en stor del utav bevisningen. Och att det är så att säga, det är definitivt inte den enda bevisningen, därför att det finns mycket annan bevisning också som är åberopad. Men självfallet så är det en viktig och bra bevisning från åklagarens sida till styrkande för de här gärningspåståendena, utifrån att personer kanske har diskuterat ganska fritt på Encro. Man har ju inte känt sig övervakad, utan har ju kunnat diskutera fritt vilka planer man har och vad man har för avsikt att göra i olika delar. Så att lyckas man binda då Encro-användarna, de tilltalade, till de här respektive Encro-chattarna så är ju det självfallet en bra bevisning från åklagarens synvinkel. Mm. Man pratar ju om att det här är en av de största utredningarna på många år, och det är många misstankar och många anklagade personer. Varför väljer man att ta upp allt det här i samma omgång så att säga?
Ja, det är ju det att åklagaren menar ju att det här är fråga om ett kriminellt nätverk och att det kommer också föra en del bevisning kring de delarna som jag kan se med att då vem som påstår styra det här nätverket, vilka som har olika roller i nätverket. Och då är det ju så att det är flertalet personer som är involverade i flertalet åtalspunkter. Så att det finns ju så att säga gemensamma nämnare i alla de här åtalspunkterna som nu ska tas upp. Och det är väl då anledningen att man väljer att hålla det här inom ramen för en och samma förhandling så att man får det här prövat vid ett och samma tillfälle utifrån att då det är som sagt olika personer som är involverade i olika delar, men i slutändan ska det ju då ändå dömas ut gemensamma straff för varje enskild individ. Så att det är väl anledningen till att den här utredningen har växt så otroligt, skulle jag dra med slutsatsen till i vart fall. Men hur ovanligt är det egentligen? Ja, alltså vi har sett mer och mer, skulle jag säga, de senaste åren att det blir de här ganska stora rättegångarna i olika delar. Kanske nödvändigtvis inte så stora rättegångar i alla delar när det handlar om den här typen av påstådd våldsbrottslighet, utan det har väl kanske framförallt handlat om mer ekonomisk brottslighet där det har varit stora härvor, assistansbedrägerier etc. Men det är ju inte första gången som det sker att det är såna här stora förhandlingar även när det gäller påstådd våldsbrottslighet. Jag tänker till exempel på rättegången som var för ett antal år sedan angående Södertälje-nätverket. Då gjorde man ju också på precis samma sätt som man har gjort i det här fallet. Att man då så att säga, ser till att åtala alla som man påstår ingår i det här nätverket och avhandlar det här i en och samma rättegång. Så att visst förekommer det och visst har det förekommit tidigare, så att det är inget nytt påfund om man säger. Den här förundersökningen består ju av 15 000 sidor och det säger ju mycket om hur stort det här är. Och man undrar då, hur lång tid kommer den här rättegången att ta? Ja, nu kan inte jag planeringen i detalj. Jag läste att det är så att den ska påbörjas nu i början på april, men kommer väl som jag förstår att pågå under större delen av våren. Och att då är det ju så att alla åtalade personer kommer ju inte vara aktuella i samtliga delar, utan det brukar ofta vara så i den här typen av större förhandlingar att åklagaren håller en gemensam sakframställan som så att säga gäller övergripande för hela den påstådda brottsligheten, om man nu vill, åklagaren vill leda i bevis till exempel att det här då handlar om ett kriminellt nätverk. För att det kan jag tänka mig att säkerligen många av de tilltalade och deras försvarare har en annan uppfattning kring. Men det är åklagarens påstående att det handlar om ett kriminellt nätverk och då ska ju det ledas i bevisning. Så att det kommer ju bli en inledande sakframställan som gäller så att säga den påstådda brottsligheten i stort. Och sen kommer åklagaren med största sannolikhet gå in på de här olika enskilda delarna. Och då kommer ju de respektive tilltalade och deras försvarare vara kallade till olika förhandlingsdagar. Och sen brukar man avsluta med då gemensamma pläderingar. Så att en inledande gemensam avslutning, individuella delar under det att man tar upp själva de enskilda brottspåståendena och sen en gemensam avslutning. Det är ungefär så det brukar organiseras i vart fall i den här typen av större förhandlingar. Men i stort, vad tänker du om det här åtalet? Hur kommer det gå för åklagarna? Det är otroligt svårt att säga om i det här läget, skulle jag säga. För att det är också så att det man har lärt sig som försvarsadvokat efter ganska många år i branschen, det är det att det som nu så att säga, framställs och påstås i skrift, som jag som sagt bara har skrapat lite på ytan på här nu under en liten stund innan vi gick in i sändning, det ska ju också sedan ledas i bevis. Och att det är, jag kan säkerligen tänka mig att många av försvararna har helt olika uppfattningar, dels när det gäller frågan om det ens förekommer ett kriminellt nätverk, dels när det gäller frågan om det här med enkroanvändarna, vem som så att säga kan bindas till vem, frågan om enkro som bevisning i sig. Nu har ju enkro tillåtits som bevisning i ett flertal förhandlingar redan, men ändå så förs ju de här diskussionerna mellan så att säga försvaret och rätten där åklagarna får svara, ska den ens tillåtas den här typen av bevisning. Så det är väldigt svårt att säga om vad det här kommer att kunna leda till. Det man kan
säga är ju att får åklagaren framgång och kan leda de här gärningspåståendena i bevis under den kommande förhandlingen, så är det ju så att det är ett antal personer här som kommer att riskera avsevärt långa straff utifrån att det är väldigt allvarlig brottslighet. Mm. Tack så mycket för det, Anna Dahlbom Langley där, alltså försvarsadvokat. Idag står alltså den svenska rapparen Yasin åtalad tillsammans med 29 andra personer för flera grova brott i en av de största utredningarna på många år. Och flera av de åtalade misstänks även tillhöra det kriminella Vårdby-nätverket. Och rättegången i målet kommer att starta den 6 april och förväntas pågå fram till midsommar. Vi på Aftonbladet fortsätter givetvis att uppdatera om det här, och rapporteringen följer ni givetvis på aftonbladet.se. Tack så länge.